Hallå, vloggen! Hallå, mam i bakgrunden. Hello. Hello. Som ni säkert ser då, så har den här tjejen tagit sig tillbaka till Norrland. Så jag är i Härnösand, jag har varit här i 3 dagar. Jag får be om ursäkt för mitt utseende också. Jag har precis kommit ut ur duschen. Och jag måste släppa det där med, det var någon dag som jag var så här: gud, ska jag vlogga idag? Och så bara, nej, jag pallar inte fixa mig. Varför ska jag behöva fixa mig för att vlogga? Det är ju så här jag ser ut liksom. Men i alla fall, vi ska iväg och plocka jordgubbar. Jag tänkte att ni får hänga med. Men framförallt så vill jag filma idag, för att jag ska göra någonting asspännande senare ikväll. Jag har nämligen en tid med ett medium över telefon. Och jag har aldrig pratat med ett medium i hela mitt liv, så jag är livrädd. Och jag känner så här, det passar ju jävligt bra just precis nu, med tanke på omständigheterna med corona, jobb och men allt möjligt. Jag vill kolla lite så här status på kärlekslivet också. Ska man behöva gå runt och vara singel hela jävla livet, eller är det någon som är på G? Så att det får ni också hänga med på. Och sen ska jag visa er otroligt, gud vad jag vevar med den här jävla armen, ska jag visa er massa fina plagg från Boho senare. Så att ni får hänga med idag. Nu kommer mamma här, så nu ska vi åka. Nora! Nora! Vi ska åka nu! Nu ska vi plocka lite jordgubbar, jordgubbar, jordgubbar. Nu ska vi klappa lite jordgubbar. Vad tror du, Nora? Hade du passat i de här? Nej. Nej. Men hörru, jag har en fråga. Skäms du över att din syrra håller på med TikTok? Nej. Hennes kompis frågade henne det. Och då säger man nej. Because I'm gonna be TikTok famous one day. En fråga om du skämdes för det. En anonym person. Ska vi inte ge hon en liten shoutout i vloggen då? Nej. Nej, men det är många i min ålder som har det. Jag och Sussi däremot tänkte ju börja vlogga. Ja. Det har vi pratat om i 2 år nu, när vi går ut och plockar svamp. Det skulle ju vara helt fantastiskt. Jag tror att det hade kunnat bli succé. Sussi tappar alltid bort mig, och så vad är du? Och så busvisar, och så har hon en visselpipa för att hitta mig. Och så bara, jag sitter och bajsar. Ja, men vi blir alltid bajsnöd när vi går ut i skogen. Ja, det är klart. Det är nog jätte, vi blir så exalterade. Men har ni med er papper och sånt då, eller? Nej, oftast inte. Vad torkar ni hem med då? Ja, då tar man några löv. Okej. Okay. När vi gushar, ska vi plocka, vi visste inte om man skulle ha med sig hinkar eller inte, så vi har med oss såna här bunkar. Ska plocka, vad sa vi nu då? 4 liter, vad är det? 10 liter. Nu ska vi betala för det här, jag sa det precis, att hon måste ju göra en jävla massa deg på det här. Vi betalar, vad är det? 30 kronor lite. Är det? Nej, men det är inte dyrt, men jag menar att hon, det är liksom 300 spänn för att ha ett land som inte kostar ett jobb. Nej, men det är många som är här och plockar, eller? Ja, det är det. Finns det något kvar då? Jo, ja. Vänster. Vänster, tjejer. Hej! Man ska inte ta de som är lite vita, eller? Provsmaka dem, så tror jag att det kommer att bestämma för att ta de som är helt röda. Ja, ah, all right. Det låter magiskt. Då kör vi, hörni. Det här är väl en helt otrolig söndagsaktivitet. Och det här är ju såna grejer som man liksom glömmer bort. Härligheten med Norrland. Fast det är inte så att man inte kan plocka jordgubbar någon annanstans i Sverige. Men otroligt taggade i alla fall. Och hörde ni det? Man får äta under tiden. Har ni smakat några, eller? De här som är super duper röda, de är ju jättegoda. Åh, jäklar! Du var snabb. Kolla på den här. Kolla på den här bamsingen då. Den här och står den lite vit där. Ska man ta dem om de är lite vita? Nej, hon sa, eller alltså, de är inte så goda då, det är det. Hur härligt. Oj, nej, Malin, är det din telefon? Ja, ja, det är det. Mm. Har du... Lämnar telefonen? Alltså, gumman, det gjorde jag inte med flit, utan den låg där efter du hade en liten fotosession med mig. Ja. Tror du blev några fina bilder, eller? Ja. Du är ju experten. Det är många som brukar fråga
vissa av de bilderna, vem det är som tar det, och det är... Vad säger du då? Bakom kameran nu. My sister from another mister. Vad säger du då när de frågar? Då säger jag, det är min fantastiska lilla syster som har tagit de här bilderna. Men du vet ju precis, du har ju tagit på bilder på mig så ofta, så du vet ju exakt vad jag vill ha med. Ja, kan det ska vara... Kan du förklara vad det är jag brukar säga då? Det ska vara så här från huvudet åt himlen. Och så ska ju hela kroppen ofta svämma. Ja. Ja. Ja, det var typ det. Men alltså, jag tror det här får räcka kanske. Mm, kolla på det här kameran. Mums. Flytta över lite till Malin, ni som har så mycket. Kolla bloggen. Bloggen. Nu sa du bloggen. Ja, men jag sa fel. Jag mina trosor. Det var väl inte. Nej, jag skojar. Man skriver dig. Ja. Har du något sett dina följare? Glöm inte att prenumerera. Och dricka vin. Och dricka vatten, det är sommar, det är jag bra. Jag ska faktiskt dricka ett glas vin idag, för att nu när vi kommer hem, då ska jag prata med medium. Right, vloggen, kom, nu åker vi tillbaka. Nu åker vi. Oj, kolla håret. Och flals. Du vet ju. Ja, jag kan. Han är med en liten fotosession också när jag plockade. Nu har vi lyckats. Kan jag få låna någons burk? Hur nice? 5 såna här burkar har vi, eller bunkar. Det är gott! Mm. Åh gud vad röja om händerna. Nu ska jag hem och snacka med ett medium. Jag är fan riktigt nervös. Jag ska ta ett glas rött och så ska jag sätta mig i ett rum helt ensam. Var ska jag sätta mig då? Gå ner i källaren då. Lägg dig i soffan då. Ja. Får hon se ansiktet eller ska jag? Nej, vi pratar på telefon bara. Mm. Det här är ett medium som jag blev tipsad om av... Det är många kompisar som har pratat med just den här kvinnan som hette... Fan hette hon, kommer du ihåg vad jag sa, Dora? Lotta. Ja. Precis som mamma. Precis som mamma. Det borde man ju kunna komma ihåg. Nej, men i alla fall, hon är tydligen helt sjuk. Hon har sagt saker som bara är så här, det är helt omöjligt att hon ett typ så här chansar sig till det, eller att hon, ja, men typ har kollat upp informationen. För det har jag varit lite så här, tänk om de, ja, men typ så här, inte vet jag, tar reda på namnet och går in på Facebook. Alltså det finns ju ganska mycket om mig på internet. Hon kanske har satt och kollat min YouTube-kanal och så kommer, tänk om hon skulle säga det typ. Ja, jag ser här att du hade tänkt vara med i ett program, va? Där du ska dejta 5 killar. Då kommer jag säga, hörru du din jävel, har du varit inne och kollat på YouTube-kanalen min? Nej, men så att hon ska i alla fall vara helt sjuk. Och det, jag känner liksom att jag är i det stadiet nu där jag är lite loss. Så att jag tycker det ska bli asskönt att prata med någon för att eventuellt liksom få lite en rätsida på det här. Jag tror att jag är en sån person som typ skulle kunna flytta utomlands. Alltså inte vet jag, typ såhär plugga i LA eller något sånt. Det kanske hon skulle, om hon säger det, då kommer jag bara, you're damn right. Jag drar. Okej, gott folk, it's time. Helvete vad nervös jag är. Okej, det är 2 minuter kvar tills det här mediumet ska ringa mig nu. Och jag är så jävla nervös, alltså jag är typ rädd att jag ska bli ledsen. Alltså fattar ni vad jag menar? Ja, jag vet inte vad hon skulle kunna säga som skulle kunna få mig att bara typ bryta ihop. Men sen vill jag veta typ det här med anorexian. Alltså man blir ju typ aldrig riktigt frisk en sån grej. Alltså jag har ju fortfarande liksom, mitt huvud är ju fucked up. Alltså det är riktigt knas. Då måste jag ta en snus för det stillar alltid mina nerver. Jag blev tillsagd att jag ska sitta bekvämt. Det här är fan inte bekvämt. Oh my god, nu ringer hon. Hej Lotta. Hej. Hej. Ja men det är det, jag är superspänd för det här. Vad jobbar du med Malin? Just nu så jobbar jag inte med någonting i och med det corona, men vanligtvis så jobbar jag som en nattklubbsvärdinna. Du har inte funderat på någonting annat? Jo, det har jag. Ja, för det känns som att det är någonting annat på gång för dig nämligen. Ja, jag tror också det. Jag har lite olika bollar i luften, men det är väl någonting som jag speciellt liksom är sugen på att hoppas att det kommer gå i box. Men det kommer nog mest troligt inte bli förrän efter semestern och sådär i sådana fall. Vad är det för något? Det...
jag vill bara nicka när du säger det. Det känns bra. Och nu får jag rysningar längs bägge benen och det brukar vara en konfirmation på att det är så. Det känns väldigt positivt detta, Malin. Ja men gud. Okej, ja vad härligt. Ja men då är det bara hoppas att jag får det jobbet då. Ja just det. Jo, jag tror att detta är helt rätt för dig faktiskt. Så att, och jag känner att där kommer du mycket mer till din rätt. Det är inte bra det jag gör nu eller? Nej jag säger inte att det är inte bra men din potential kommer inte fram där. Nej, okej. Okay. Ja, här får du mer använda dina kunskaper och din intuition. För du har en väldigt bra intuition men jag tror inte du är riktigt medveten om det. Jag hoppas att du inser hur duktig du är. Och du är väldigt mångfacetterad. Jag ska säga här framöver, Malin, så behöver du behöver inte oroa dig för din ekonomi överhuvudtaget. Åh, gud vad skönt. Gud, hur ska jag formulera det? Alltså, kommer jag tjäna mina egna pengar eller kommer jag typ träffa någon som har det bra ställt? Alltså, kan du se det? Jag känner att det är dina egna pengar. Ah, nice. Ja, det gör jag. Nej, men även om du kommer vara det så känner jag ändå att du är så stark i dig själv att du skulle inte nöja dig med att inte stå på egna ben. Nej, men det stämmer. Funderar du på att flytta? Alltså jag är en sån person som ofta vill att det händer saker. Så jag har ju flyttat från Norrland till Stockholm. Men nu däremot så börjar jag tröttnar väldigt snabbt. Så jag har suttit och du vet kollat lite på typ kurser i LA och liksom i USA och såna där grejer. Jag tror absolut att det är utlandet för dig framöver. Men inte just nu. Jag tror att du kommer ha ditt eget boende i ett annat land också. Oj, är det sant? Jag tror inte att du bara kommer... Jag känner inte att du kommer ge upp Sverige. Nej. Men jag känner att du kommer ha både Sverige och ett annat land. Jag kan tyvärr inte nu längre säga vilket land det är. Men jag känner ändå att du kommer ha något annat utomlands också. Men igen, nu hoppar jag några år framåt. Håller du på att ändra din kost? Ja. Så gör ingenting för att gå ner i vikt. Gör det för att du känner att du mår bättre av annan mat. Okej, okay. Ja. Ja. Ja men hallå mina kära prenumeranter, följare, vad fan man nu säger. Sådär, nej men jag slutade, eller min kamera dog mitt under samtalet med den här spåkvinnan eller coachen eller vad man nu kallar henne för. Hon vill inte kalla sig för medium. Alltså det är de mest välinvesterade pengarna jag har lagt i hela mitt liv höll jag på att säga, nu kryddar jag nog jävligt men det var så himla värt. Så att, recommend. Hon prickade rätt på varenda jävla grej hon sa. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle berätta allt här, men mycket personligt så det väljer jag hålla för mig själv. Men det vi vet hörni, det är att kärleken kommer att få vänta för den här damen och det känns helt okej. Hon sa att jag är inte redo för det och den personen som jag kommer träffa som tydligen inte kommer eller som tydligen inte bor i Sverige är inte heller redo för han liksom han har sitt och jag har mitt så att säga. Och att jag kommer fokusera 100% på karriären, vilket jag tycker känns så jävla bra. För det är det jag vill göra just nu. Jag berättade lite om mina planer, det såg ni, det är med i den här vloggen. Eller det är med i videon från att jag pratade med henne. Jag har lite planer på jobb och så vidare. Och det tyckte hon lät toppen, hon sa att hon fick rysningar hela armen. Och det är tecken på att det är bra. Så att, nej men det känns så jävla bra. Som sagt, hon prickade rätt på allt och det är såna saker som hon liksom inte på något vis kan typ så här googla upp eller så. Men typ så här, att jag har torra ben, att jag har problem med mina höfter för att jag går så mycket, att jag håller på att mixa med kosten och hon såg att det liksom, det är inte en bra anledning att jag mixar med kosten, att jag borde vara liksom försiktig. Men sen så sa hon också, hon bara, du har en kompis som du typ håller på att glida ifrån. Och jag bara, nej men det har jag inte. Och sen hon bara, nej men alltså det behöver liksom nödvändigtvis inte betyda att ni inte är vänner längre. Men det är en person som du har haft väldigt nära dig. Som du nu inte har träffat på länge. Och jada. Och då kom jag på vem det var. För det är en person som bor i Stockholm vanligtvis. Men har nu bott hemma i hennes hemstad i några veckor. Varpå vi inte har pratat så mycket. Och då sa hon till mig, hon bara, du skicka henne ett sms, därför hon mår inte bra. Och jag bara, nej okej, ja men då ska jag göra det. Skickade iväg ett sms, mycket riktigt, hon mådde inte alls bra. Hennes mormor
hade gått bort för några dagar sedan. Så att det är bara så här, alltså när jag fick höra det, alltså jag fick rysningar hela jävla kroppen. Nu har jag rekommenderat den här kvinnan till många av mina vänner som har återkopplat till mig och sagt att det också är deras bästa spenderade 500 spänn på länge. Och de är så nöjda, och likadant där, hon prickade rätt på allt. Vissa tror på det här, vissa gör inte det. Jag gör det, så låt mig göra det. Men hörni, nu över till något helt annat. För nu ska vi prova lite kläder. Och det är inget mindre samarbete än Boho. Jag gillar verkligen Boho. Det är budget, det är fett billigt, men ändå liksom helt okej kvalitet. Det är snygga kläder, de är liksom, det här med fast fashion är verkligen deras grej. Så att det är liksom, alla färger och sånt där som är inne, det finns på Boho. Allt det senaste så att säga. Så jag tänkte, vi kör ett litet race. I den här beställningen så fokuserade jag mycket på basplagg, för att jag kände att jag behövde lite mer såna plagg i garderoben. Så att vi kör igång, så får vi se vad vi har fått hem. All right, hörni, fan, jag hade velat vara lite fin i håret när man gjorde det här, men som sagt, jag är lite stressad, så jag kommer behöva fixa håret hemma hos min pappa. Men först ut, ser ni nu? Alltså, kolla in den här kjolen. Alltså, hur jävla, oj, nu har jag lappen kvar. Hur snygg är den här kjolen? Alltså, jag fullkomligt älskar den här färgen. Även toppen är den ifrån Boho. Så att då drar man bara åt den så här på det här viset. Och nej, men hur snyggt. Ska vi köra en liten close up typ. Ser ni? Alltså, nej, men det är så snyggt. Ja, det är så snyggt, hörni, det är så snyggt. Okej, nu kör vi nästa outfit. Det här är typ det mysigaste jag någonsin har haft på mig. Nej men, alltså vad är det här? Till att börja med, alltså det bästa jag vet, alltså ni vet det här, låna sin pojkväns oversize hoodie. Det är ju ingenting som den här tjejen kan göra, eftersom hon är singel och sökande. Så att då får man helt enkelt handla på killavdelningen. Så att det här sättet är från killavdelningen, och det är faktiskt inte första gången jag handlar på killavdelningen. Jag tycker det är svinnice med lite oversize. Alltså, vill man bo i det här eller? Ja, det vill man. Alltså, jag vill bara liksom mysa med mig själv och bara låtsas som att jag har på mig min ej existerande pojkväns outfit. Men egentligen så har jag bara beställt det från Boho här. Nej men hallå. Så jävla snyggt. I love it, I love it. Okej hörni, vi kör nästa outfit. Ni bara herregud, är det mer lila kläder? Ja men det är det, vet ni. Det här är the it color right now. Alltså det här är typ det snyggaste. Jag trodde att jag beställde ett helt set, för det fanns med ett par byxor, så det ska vara typ lite såhär pyjamas. Men jag uppenbarligen så beställde jag bara toppen. Men den matchade ju ganska bra med de här shortsen. Det är bara lite färgskillnad. Och vi kör en liten close up på det här härliga setet, som då inte är, det tillhör inte varandra egentligen, men skitsnyggt ändå tycker jag. Okej, nästa outfit. Okej hörni, nästa outfit känner jag bara att jag måste ändå få flika in att jag har inte beställt den här toppen. Utan ibland så blir det så när man ska beställa vid ett sånt här samarbete, så då fungerar det som så att då skickar man länkar på det man vill ha. Och om det är någonting som liksom är out of stock, så brukar de oftast bara skicka med någonting liknande typ. Och det här är en sån topp, så den här har inte jag klickat hem själv. Det här är tyvärr inte riktigt min stil, den är lite för söt. Jag vill ju försöka vara lite cool. Och det känner jag mig inte i den här, men jag visar ändå. Alltså den här toppen är otroligt, otroligt fin. Alltså jag gillar ärmarna, man känner sig liksom lite som en bakelse. Och vänta, nej men nej men nej men, ser ni ryggen? Men den kommer att få pryda min lilla syster istället. Men vi går över till nästa plagg. Okej hörni, det här är en av mina favoritoutfits. Jag hade på mig den här outfiten när jag var ute och käkade precis innan jag åkte från Stockholm. Och då var det så jävla många som frågade om outfit details, och det ska ni få. Det är ett par separata cykelbyxor som jag har tagit, och så har jag tagit på mig ett sånt här skärp.
Så skärpet är tyvärr inte från Boho, det är från Zara om jag inte minns det helt fel. Och det här är ju bara en helt vanlig vit topp som man liksom, när man får hem den, då är det så här, alltså den är så tråkig. Men nej, alltså jag tycker det här är svinsnyggt. Basplagg som absolut inte behöver vara tråkigt. Helt vanlig vit topp, ett par svarta cykelbyxor och ett snyggt skärp. Tänker det här till ett par klackar också. Jag har en topp till som jag snabbt kommer att visa bara, för sen måste jag verkligen kila iväg. Så att stanna kvar så får ni se sista outfiten. Okej, okay, okej, hörni, här kommer sista plagget för idag. Och det är den här superduper söta toppen med puffarmar och en dragkedja här. Så att om man känner för att vara lite sassy och visa upp någonting, så finns möjligheten för det. Jävlar vad jag hamnar i ofokus. Nu stylade jag den exakt likadant för att jag hinner inte fixa någonting annat. Men alltså, det här tycker jag är återigen sån jävla bomb outfit. Allt jag har visat upp här nu förutom skärpet är från Boho. Jag har fixat en rabattkod som återigen inte är min personliga, men jag har lagt den här nere i beskrivningen, så använd den om ni vill shoppa. Den här toppen, alltså det här, man betalar typ så här 60 kronor för den här toppen, och alltså den är ju så jävla drömmig. Så att in och shoppa nu, hörni. Men hörni, nu ska jag iväg på middag. Tack för att ni har tittat på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att kommentera, likea, allt sånt där. Ni vet ju det där redan vid det här laget. Yes, hörni, men tack för att ni har tittat. Ni är bäst. Mwah.